Tunga priser på ledarsidan, nu är det dags för tunga priser på här och domsidan. Vi börjar på här sidan, årets spelare här 2014-2015. Startade säsongen som en framspelare och avslutade som en målgörare. Har inte varit rädd att stoppa dit näsan och har ofta slängt sig hänsynslöst mot målet. Hans inlevelse har varit något som hjälpt sin omgivning lika mycket som det hjälpt att störa sina motståndare. Årets spelare, han heter Alexander Andreberg! Och tar många oerhörda roller såsom både mittnia och vänsternia, vilket hon löst på ett otroligt bra sätt. Har varit en pålitlig målspruta, har alltid höga ambitioner, både på träning och match. Årets spelare på domsidan, Amanda Borgström! Så att nu ska det bli lite fotografier, årets herrspelare och årets damspelare, innan vi ska summera lite grann och avsluta det här alldeles strax med hjälp av lite informationer. Men när hon nu kliver ner på den röda mattan så har ni kungen och drottningen på seniorsidan, Alexander Andreberg, Amanda Borgström!